överlag så är halterna av miljögifter i karpfisk väldigt låga, både i Finland och i Sverige och det där på och de prover som vi har tagit på Åland. De här halterna är lägre än vad vi ser i rovfiskar och klart under EU:s gränsvärden. Nu kan det hända att EU kommer att skärpa sina gränsvärden lite under de kommande åren, men oberoende av det här så är de det där halter vi ser betydligt lägre än de kommande gränsvärdena också. De rekommendationer vi har vad gäller det där konsumtion av fisk idag så gäller främst strömming, lax och öring från Östersjön. Och där så grundar sig rekommendationerna på det att vi vet att det finns PCB och dioxiner i de här fiskarna. Och den finländska rekommendationen är att man kan äta fisk gärna 2 dagar i veckan. Men om man är en ungdom eller om man är gravid eller står i beråd att skaffa barn, så då borde man inte konsumera vildlax eller strömming som är stor, det vill säga över 17 cm lång, så borde man inte konsumera oftare än 1-2 gånger i månaden. De svenska rekommendationerna är lite mer skärpta, säkert därför för att Sverige har också tillgång till atlantfisk på andra sidan, på västkusten. I Sverige rekommenderar man att de här vilda fiskarterna, lax, öring och strömming från Östersjön, borde man, om man hör till den här känsligare gruppen, det vill säga ungdomar och gravida, så borde man inte äta de här oftare än 2-3 gånger per år.